vill jag faktiskt ha lite blås. Ja. Jag var öppna och spjällar. Ja, det är öppna. Det är lite tapp på det. Men det är Karvåg där emellan, va? Ja, det är det. Ja, bra. Där fäster vi en kul plats. Ja. Åh, fy fan vad det flyttar av. Sen kommer var ju för fan igen. Ja, Men gud, det är så man får en gå efter vägen här och skjutsera. Ja, kanske. Jag vet inte om jag får gå över vägen. Men så, när får du inte göra det? Oh